Så vadå, det är sket sen? Han blev aldrig sångare. Ja, Fidel Castro skägg. Ligger Pudas i lådan. Finns det sand i Sahara? Finns det ris i Kina? Ja, eller Japan. Ja, på en rolig hatt. Och finns det snö på Kilimanjaro? Är det is i havet? Eller i groggen? Har Lennart Svan mjäll? Gillar Lennart Svan tjejer? Sover Dolly Parton på rygg? Eller hur? Ja, har påven kalsonger. Och servitrisen dåligt betalt.